Sander Svensson, hur är läget här i Portugal? Nej, det är väldigt bra. Trives väldigt gott. Fantastisk matte och sol och värme, så det är väldigt, väldigt gott. Mm. Ni har singelrum på hotellet, hör jag. Det är ju rätt ovanligt. Ja, det, nu är det ju första gången jag är på tur, så det är alltså, inte något jag är van till, men det funkar grejt det. Ja. Vi får fokus på oss själv och sover gott och så får så det är okej det också. Har du varit någon gång i Portugal i någon fotbollssammanhang förut? Nej, det är första gången jag är i Portugal. Okay. Har du satt upp någon målsättning för dig själv i år? Ja, det har jag. Jag vill fortsätta där jag slapp i fjol. Jag vill fortsätta skåra mål och hjälpa Bayern till att vinna kamper. För det är det som är viktigaste. För min egen del så vill jag skåra... Jag har satt med ett mål på 10 mål uppover. Och så får jag lyst att hjälpa till med målgivna och assist. Då. Så jag hoppas att det kan bli mycket målpoäng. Men först och främst så handlar det om att vinna matcher. Det är det som är viktigaste. Så vill det andra komma vid sidan. Ja, det funkar ju faktiskt riktigt bra för dig redan i höstas. Känner du att du har kommit in i laget och i Stockholm och att du känner dig hemma? Och... Ja, jag känner mig väldigt gott hemma, speciellt på södersidan av byn. Där är det väldigt skönt att leva. Så jag trivs väldigt bra med byn och med spelarna och apparater och egentligen hela föreningen. Så det känns ut som en väldigt god familj och det betyder mycket att kunna gå varje dag och möta de samma ansikten varje dag. Match imorgon, skulle du orka 90 minuter just nu? Ja, nu är jag äntligen tillbaka från en liten hamstringplage som jag fick i första matchen, så vi får se vad tränarna tänker, men jag spelar så länge så kroppen håller och så hoppas jag såklart på att spela och så får vi se hur det blir. Mm. Du som är norrman, kan du förklara vad är det för fel på Mats Solheim? Nej, du är akkurat som norrman, så tror jag det är vanskligt att säga något på det, för det Mats Solheim, han är en skickelse för sig själv. Vanskelig att si var han kommer ifrån. Så, men som sagt, han är en fantastisk man att ha i laget. Han sprider glädje och han brukar mycket tid på alla människorna. Så han är jätteviktig att ha för att han håller humör uppe. Ja, man har ju sett några av hans pranks på Instagram där. Gör han ofta sådana där grejer? Går ni omkring och är rädda på honom? Eller? Nej. Det går lite i perioder, men man måste av och till vara lite på, ja. Av och till kan det plötsligt skvätta en runt hjörnet eller något sånt. Så det är grejt att vara lite på när du vet att Mats inte är i närheten. Vad gör du när ni har lite ledig tid och så här på ett sånt hotell så här? Vad gör du då helst? Nej, alltså för det mesta så är vi, när vi är på träningsläger så handlar det om att preppa kroppen sin och vara så bäst som möjligt till både träning och kamp. Så det går mycket att spisa och sova och slappa av och... Ha lite sociala ting som spelarna och spela lite FIFA, lite sådana ting och så ja, egentligen bara roa ner lite, träna mycket, fokusera på det man ska göra på plan och så koppla av utanför. Ja. Är det någon i laget som du hänger med mer? Ja, alltså vi är en väldigt sammanspräsigt grupp. Alltså det är ingen sån klicker om man ska kalla det. Det är väldigt... En väldigt sån fin grupp där alla går väldigt gott överens. Så jag trivs väldigt bra med egentligen alla. Och det tror jag alla egentligen gör. Vi är en väldigt fin gäng och en fin sammansatt gäng. Så det virker väldigt bra.